Vi befinner oss på Alunbruket i Andrarum socken. Vi är här bredvid musteriet i en äppleodling. Vi var på Alunbruket och vad gjorde vi? Ja, vi fixade på olika stenar och sånt. Vi gjorde väl en sån tidsvandring. Så man började vid en tid, sen gick man så till annan tid framåt. Här har funnits en omfattande verksamhet där man har brutit alun för att få fram alunskiffer och sen en alunprodukt i slutändan. Och det har man gjort sen 1640-talet och fram till 1912 med en storhetsperiod från 1715-1720 och fram till 1830-40-tal. Det var väl typ en egen by, typ. Eller man ska säga då, allting fungerade som en liksom hel stad, eller man ska säga. Vi hade ju en vandring genom tiden, kan man säga. Så vi tog fram ett litet koncept som vi kallar för Geokids, eller Geohjältar blev de. Vi använde båda namnen. Men då vandrar de genom tiden och så under tiden så, ja, vi berättade historien, kan man säga, om hur det här landskapet har bildats och vad de ser runt omkring sig och hur de geologiska fyndigheter som fanns här, och där alunskiffer så att säga var grunden för hela den här industrin som växte upp här. Och hur man då hittar det för länge sedan och hur det utvecklades och hur folk levde och bodde här och använde de här produkterna och vart de tog vägen sen och hur de kunde använda. Och hur värdefullt det var med alunskiffer och den alun som producerades. Det användes väl till ibland typ för man raka sig och sånt, ifall man fick typ skasa och sånt, kunde man sätta det där typ. Så slutade det blöda väl. Alunen har ju en bred användningspotential. Känd sedan antiken för blodstillande effekter, så de romerska soldaterna hade alltid en bit alun med sig för att kunna stilla blödningar. Och sen har man använt den för textiltillverkning och garvning och så vidare. Det är ju så att alun har ju en dubbelbindande effekt, så stryker man på textilier innan man färgar dem så fastnar färgen i textilien utan att man sen, att det försvinner när man tvättar det, helt enkelt. Det här samarbetsprojektet som gör mellanstadieelever till geohjältar, det blev verklighet när man tilldelades bidrag för kulturarvsarbete från Riksantikvarieämbetet. Sedan har projektet kunnat utvecklats med stöd av andra bidrag från Leader till exempel. Tipsen från Kiviks museum och Geoforum Skåne när du söker bidrag, det är att tänka stort och sedan skala ner. Jag tycker det är viktigt att tänka långsiktigt och kortsiktigt. Att man försöker att formera i den här samverkan som David pratar om. I alla fall en skiss på vart det här ska hamna långsiktigt. Men sen skala ner det så att man liksom inte söker pengar för att få göra allt på en gång. För det, man ska börja enkelt. Och börja i liten skala och så att man liksom blir tydlig att det här ska vi åstadkomma med det här projektet. Och sen, det här året, om det blir bra, så tar vi nästa steg sen tillsammans. Det tror jag är viktigt. Att man har en långsiktig idé, men man ändå skalar ner det så att det blir realistiskt att genomföra. Vi tänker mycket kring geologi, hållbarhet och kulturarv. Att alla de här tre är ju beroende av varandra. Så som Ola sa, att platsen och landskapets betydelse för hur det har format hur människor har levt och bott och verkat över tid på den platsen. Dåtid, nutid och framtid på något sätt. Och det tycker jag personligen som museichef att det är en viktig input i ett helt sånt här projekt. Och att barn och ungdomar får med sig det från skolan. Och att man ser det på en plats också. Man kommer ut från klassrummet och inte bara blir en teoretisk lärobok, utan du kan koppla det till en platsupplevelse och förstå det på ett annat sätt. Man kommer liksom bort från skolan, vilket är samma plats man är på varje dag, och får se nya och samtidigt lära sig.